Hej och välkomna tillbaka till Pizzagrillen. Idag så står jag inte bara här själv utan jag har också med mig Janne Blomqvist eftersom att, vad gör du här egentligen? Det är så att vissa dagar är bättre än andra att komma och hälsa på Johan. Och när han har explosiva pizzadegar på gång, då gäller det liksom att man håller sig framme. Mm. Så jag tänkte så här, jag vill ta hit lite folk på lunch så jag får ett bra skäl att laga pizza. Bra backstory dock. Ja. Jag kommer hit, Johan säger bara, ja. Runda burkar med deg i. Och så säger jag att ja, jag har 500 stycken. Jag köpte 500 stycken från något företag. Kom inte ihåg då. Och jag tänker så här, det börjar gro i mitt huvud. Så här, 500 degar, vad ska de alla dem till? Och vad tar de vägen? Jag har alltså köpt 500 tomburkar. Men det fattar inte jag då. Nej. Men nu fattar jag det. Och det värsta var att du fick suga på den karamellen i typ en kvart. Att, så här, att jag hade varit så tokig att jag gått och köpt 500 färdiga degar i burk. Och känner man Johan Hedberg så är inte det något långt. Det är ett långskott men inte så långt. Mm. Tacksamt, tacksamt. Lite så. Ja, men lite så. Ja, men du så. Skulle kunna köpa 500 pizzadegar. Ja, det skulle kunna hänt. Å andra sidan är du matkreatör och du gör ju deg själv. Men 500, vet du hur mycket 500 är? Ja, jo, visst. Det var mycket vägen sån här? 250-200 gram ungefär. Ja. 100 kilo. Ja, sådär. Något åt det eller något 125. Nej, jag vet, jag kan inte räkna. Men du, grejen är så här att det här är en deg som jag har gjort idag på förmiddagen. Okej. Okay. Så den har stått i ungefär, den har jäst i 2 timmar. All right. Mm. Jag har testat. I kallt eller varmt? Det är i rumstemperatur. Okay. För jag har gjort några andra varianter. Och jag tänker så här, jag lägger lite länkar i beskrivningen här under. Det finns nämligen en kille som heter Marcus Pizza Corner. Han har ett Instagram-konto som är jättebra. Han är verkligen liksom, jag tror många har missat honom. Han är så jävla duktig på napolitansk pizza. Han har pushat ganska mycket för en deg som heter Biga. Det är det här. Just det. Ja. Men då gör du först en ganska smulig deg. Och så får den stå över natten. Och sen tillsätter du mer vatten. Och vad som händer då det är att degen har sugit eller har liksom utvecklats mycket gluten nu ute på tunn is. Att den klarar av att suga upp mycket vatten. Okay. Och då blir degen krispigare. Men okej. Okay. Och det där låter ju krångligare än den degen. Ja, det är det. Ja. Ja, visst. Ja. Och då ska vi ta reda på nu om det är värt det. Ja, det här är lite klumpar i den här också. Ja, men... För att det vart lite, när jag gjorde den så var han tydlig med att gör inte så att du får degbitar. Jag gjorde så vart degbitar i början. Jag fattar. Ja. Men poängen för mig är ju... Att om den där går jag på 2 timmar och den är more or less lika bra som den som tar ett dygn, så är jag ju all for it. Ja, ja. För grejen är ju så här, skiljer det 50%? Du ska se en annan variant. Åh, jäklar. Det här är en kille, jag tror han heter Lacopelli. Jag lägger en länk till hans YouTube-kanal. Han är galen när det kommer till napolitansk pizza. Du har sett lite pizzafilmer precis. Ja, men det har blivit några. Jag typ fick slut på YouTube-tid. Jag fick slut på skärmtid här. Och så frågar jag Johan om man har sett Chef's Table på Netflix. Som handlar om pizza. Ja, jag vet inte varför. Men det är som sista Drive to Survive-avsnittet. Jag sparar dem till en bra dag. Det är liksom. En rainy day i november. Det här är en Polish. Så då gör man en fördeg som man stoppar in i kylen under natten. Och sen så tillsätter man mer mjöl och vatten när den har jäst i lugn och ro under natten. Då blir det tacksam att jobba med. Men den här måste jag så att säga bolla. Mm. Så den här tar vi lite längre fram. Det här kanske blir en eftermiddagspizza sen. Stabilt. Och den här, det är en deg som jag har gjort med bara 1 gram jäst. Mm. Och så har den stått hela natten i rumstemperatur. Och nu börjar den ju få lite fart. Men den här behöver ytterligare några timmar på sig. Mm. Så de här ska vi inte använda nu. Mm. Det är så sjukt lite jäst. Jag har ju också labbat lite med pizzadegar. Kamado Björn finns någon som heter på Instagram. Ja, just det. Han har ju gett mig några tips på det. Jag använder gärna hans pizzarecept. Det är skitbra. Ja, ja. Och där är det ju bara 3 gram tror jag i den då. Och man tänker så här, hur 17 ska det här kunna bli? Men det blir. Så måste det få ta tid? Ja, ja. Den kan också göra på morgonen. Och sen, men den kalljäser i kylen till kvällen. Ja. Och då funkar den. Det gäller att hitta den här som gör att det faktiskt går att käka pizza när man blir sugen på det. Exakt. För risken annars är att man är så här, det finns en charm att kunna med att planera långt i förväg. Ja. Men man vill också, så om ungarna säger sig, vi skulle ha pizza ikväll. Nej, pappa har inte satt någon fördeg i förrgår. Så det finns liksom en charm med de här 72 timmars stegarna. Men jag tror att den är svår att sälja in på resten av familjen. Ja, nej, men det är därför jag menar en 2 timmars deg. Om de säger då, eller ni bestämmer på morgonen, vi käkar pizza, ikväll. Ja. Ja, men då behöver inte du avsätta halva dagen till det. Exakt. Är du duktig på? Du har ju fan visat pizza, hur man gör pizza tidigare på kanalen. Ja, det har jag faktiskt gjort. Men så imponerande som du och försöker göra en badmössa av det, det har jag aldrig gjort. Men det här är ju skitsmidigt för man riskerar ju inte att spräcka den lika lätt. Nej, nej. Men du ser ju, nu använder jag det här va, Caputo-mjölet. Typ på 0. Ja, exakt.
Och jag har beställt i mjöl via Lilla Napoli. Så nu hade de, och det var också via han Marcus Pizzakorner som tipsade om ett mjöl som är mycket bättre just när man ska jäsa länge. Mm. Så nu kom hem 40 kilo i morse. Nu ska jag svära i kyrkan. Ja. Är det verkligen, nu pratar vi mjöl och mjöldetaljer och verkligen mikroskillnader. Ja. Är det verkligen så att vi, du och jag, känner någon skillnad? Jag är inte säker tror på du det? Jag är inte säker på att du och jag gör det. Nej. Men jag tror att om vi kommer tillbaka om ett år, när vi har gjort jättemycket pizza, du och jag, och ätit, och vi har lyckats med en riktigt bra långjäsdeg, då tror jag att du kommer att säga så här, men fan. För vet, jag var typ så här, men jag kan ändå Ramlösa Kvarns typ på 0-0. Mm. Funkar ju bra som funkar är. Jättebra. Ja. Men det blir inte lika bra som det här. Menar du verkligen? Ja, jag menar det på fullaste allvar. För jag vill ju att vi ska använda svenskt mjöl i första hand. Men det skiljer sig åt. Alltså det, och du vet, kolla på den här, hur tunn den här är. Men jag ska kunna prata igenom den här liksom. Och det är... Ja, okej då. Jag hör vad du säger. Det får inte bli för, det får inte bli för analt heller och liksom toknördigt. För vi pratar ändå om maträtt. Det är en bit bröd med goda grejer uppe på. Va? Ja. Och det är klart att degen ska vara bra. Men jag känner bara att om det blir för krångligt, då tappar det charmen. Ja, exakt. Jag håller helt med dig. Det måste fortfarande vara tillgängligt. Och någonstans är det lite så här, ja, det är bitar den där bigadegen. Det blir fortfarande gott. Ja, det utgår jag ifrån. Vi hoppas på det. Nu är det varmt. Ja, jag tror att det är 430 grader på stenen. Termometern fick slut batteri. Okay. Det är ganska fuktigt ute också. Det är väldigt fuktigt. Mm, jag vet inte hur riktigt det påverkar. Sen har jag gjort en tomatsås. Ja, förra gången vi gjorde pizza här, då kokade jag på tomatsåsen. Det var big dumt, no, va? Big no. Helt åt helvete, jag fattar inte vad jag alltid vara kallrört. Jävla rookie-misstag. Jag har bara läst och hört om någon känd kock att det ska vara kallrört. Men det blir mycket godare. Det blir verkligen det. Du får en annan tomatsmak, en renare tomatsmak. Mm. Så jag har mixat den. Jag köpte bra hela tomater. Mm. Inte krossade, för det är massa juice i. Hela tomater, la dem i den här glasburken. På en massa basilika, olivolja, salt, lite socker. Mm. Och sen så här då. Man kan ju inte bara mozzarella. Nej. Man måste ju ha fucking fior di latte. Aha, okay. Ja, som är liksom, det här är en speciell mjölk eller? Det här är ju en komjölk. Mm. Men den är gjord liksom för att vara på pizza. Mm. Så att den här köper jag också faktiskt från Lilla Napoli. Men Engsholmen, hon ska ju börja göra fior di latte från Uppsala, så den kan ju säkert bli bra. Okay. Men så har vi på lite så här, va, inte för mycket. Och sen så om det då ska vara en, vad gör vi, en margarita? Ja, börja så. Men ja, det där är ju grunden på något sätt. Egentligen vill inte jag att man ska ha så mycket på pizzan när de går in i ugnen. Nej, man kan ha på sen. Sen kan man fylla på med resten. Mm. Men jag vill ha på lite pecorino. Pecorino romano. Och sen så rör den här sig som inte bara... Och sen så fan, ska vi inte ha på en liten skvätt med olivolja ändå? Visst får man det, va? Ja, får man. Ska jag veta varför jag köpte den här olivoljan? Snyggaste flaskan på Quantum. Jag var på ett ställe i Alicante som heter Manero. Oh. Det är en liten sån här sidotappasbar till en annan restaurang. Oh. Och Manero säljer supergod olivolja i skitsnygga flaskor. Mm. Tyvärr när jag var där sist så hade de slutat med den skitsnygga flaskan, utan nu var det vanlig, typ som en vinflaska. Oh. Det var lite synd. Men Manero, om ni i Alicante, testar det. Det är lätt. Bra tips. Mm, mm, mm. Jag behövde ju italiensk olivolja. Annars hade ju folk dödat mig förstås. Såklart. Jävlar. Ja. Helvete. Ja. Men vad fan. Ja, det blir bra på film. Väldigt bra film där. Käften. Ja, det gick ju skitbra där då. Nej, men den är väl fin. Kolla. Det är lite svart bara. Käften. Ja, men det var ju så många delar. Men jag knuffade in och fastnade, för jag höll upp den lite grann. Mm. Så jag knuffade in hela degen. Men hur ska vi kunna vara någon form av instruktionsfilm om man inte visar vad fel man kan göra? Ja, hur många gånger har vi gjort pizza i den här? Ja, det spelar ingen roll. Det är ju lite det också som är grejen, att det måste vara lätt att lyckas. Ja, men det här kommer inte bli skitäckligt ändå. Nej. Verkligen inte. Nu flyttar jag ut den lite. Mm. För det som har stressat mig lite tidigare var att degen inte var helt genomgräddad ute på kanterna. Mm. Tips från coachen här bredvid. Dra ut den lite, men också sänk temperaturen, för stenen ska vara maxvarm utan att liksom den blir maxvarm ovanifrån. Där kommer det bra. Den här är ju välgräddad.
Ja. Det får man allt säga att den är. Ser den bränd ut så beror det på att det är färgerna på Youtube. Det är färgkorrigeringen i redigeringen som har blivit fel. Andreas, det här löser du i post sen när du är snäll. Bara lös problemet. Maska. Men vi lägger upp den här då. Ja, vi gör det. Vi gör det. Ja, och sen vad vill vi ha på? Kan du gå härifrån och inte äta upp vårt mat? Hunden ska väl ha också. Men nu sa vi att det var en margarita. Det är en margarita. Mm, men då måste vi då ha är på. Det är bara basil som ska på. Lite basil. Jag gör ordning en deg till så vi får en korrekt margarita. Tycker du att den ska, vi heter det... Tycker att den ska få svalna lite innan man äter? Vill du hugga in på den direkt? Nej, jag vill inte äta så varm. Jag hatar kall mat, men ja. Det får inte vara för varm. För nej. Då förstör man i munnen. Ja. Och då smakar ingenting något gott så. Nej, man bränner upp den liksom lite. Snyggt, snajsigt. Ja. Ja, du kan ju slicea den där då. Jag kan slicea. Här är ju den här andra degen. Ja, just den. Ska jag lägga på de här på? Fan, jag försöker att vi ska hålla det här till ett enda långt klipp. Ja, men ja. Det är ju sport då. Eller hur va? Det är som livesändning. Exakt. Kolla den här andra. Ja, just den. Jag bara får slicea den här. Det är klart. Snyggt. Här är den här andra degen. Här är den här bigadegen. Nu ser jag att det klumpar i den. Så att det ja. Det här kräver ju träning. Men kolla vad den stretchar ut sig direkt. Helvete alltså, vad tunn den blir. Snyggt. Det är nästan löjligt. Den bara rann ut. Men, och varifrån kommer klumparna då? Alltså, ja, men det är ju för att när jag hade i... Mer mjöl. Nej. Mer vatten. Ja, det blir en torr deg i natt. Det ska ja, inte vara lite, smulor. Lite smulig, ja. Så börjar det jäsa. Mm. Sen har man i vatten och blandar det med lite vatten. Och så har man det i maskin. Och så får den gå med mer och mer vatten. Men då har den inte gått tillräckligt liksom, så att det blir klumpa kvar in. Så det är ju klantigt som fan. Nej. Den här spaden tycker jag var jävligt bra för du skrapar liksom av mjölet under. Just det. Man får inte med sig så hysteriskt och så, mycket. Och så åker det ut under genom de här springorna. Exakt. Mm. Bra, du var bättre på att förklara det än vad jag var. Så gör vi så här då. Jag har jobbat lite. Jag jobbar nu med sånt här. Jag jobbar med att babbla. Ja. Fan, undrar hur länge vi ska kunna stå och köta så här. Inga som helst problem. Det är sporten att aldrig göra det jobbigt för den som redigerar. Nej, precis. Bara prata sig igenom. Vad exakt. Kan jag klippa bort? Klipp inte bort någonting. Har du gjort en 4 timmars Formel 1-sändning så vet man hur liksom... Och då är det inga klipp. Nej. Inga kisspauser, ingenting. Men gärna en regnabrott så man får prata med extra mycket. Men du, nu kör vi den så här då. Ja. Krånglar vi inte massa. Men vet du vad vi ska göra den här gången? Jag ska ha på lite italiensk sån här peperoncino. Så. Bara lite grann. Så. Och så skjutsar och det här den. Är alltså... Italiensk chili. Peperoncino. Riktigt. Den vågar inte ha någon annan chili. Chili på. Flakes, nej. Jag den är god. Jag fick faktiskt av min brorsa massa chili som jag har gjort precis så här med. Ja. Jag skar den i såna här remser och sen så fick det torka i 2 veckor. Ja, gott. Och sen har jag, ja, verkligen. Det är gott att ha på allt liksom. Mycket bra. Okej, nu ska vi se hur den här ser ut då. Kan vi... Nu sänker jag värmen lite inuti den. Du är långt in med den alltså. Ja, jag vet det. Alltså, jag vet inte om det är rätt, men jag bara noterar att det är så. Ja, nu börjar ju den där smulorna där inne att brinna. Vet du, när jag fick ugnen... Här och började testa den. Jag bara, varför är det en stålborste? Det verkar skit så smidigt. Sen bara, just det, är för att alla smulor brinner. Ja, det är så varmt. Ja, så här, det här, vet du vad den här två är? Två män tittar in i en pizza. Ja. Vet du vad den här är? Världens roligaste tv. Den där ser ut som ett squashracket. Ja, det är det faktiskt. Det är ett omgjort squashracket. Ett uni. Ja. Nej, men det är för att kunna vända pizzan. Just det. Men då kräver det att man har lite koll på vad man gör. Jag noterar att du inte använder den. Nej, korrekt. Det kommer. Det är jävligt snyggt när de står och labbar med den. Så här. Det är bara att se ett proffs hålla på och i en sån här vedung. Det är ju liksom cool när de vänder och de hämtar dem och fixar och lonar. Kärlek. Gärna också den här legendariska italienska ställen där det sitter någon gubbe med ryggen mot ugnen som bara säger så här, nu. Precis. Ja. Han har koll bara. För det är konstigt att en bit bröd med lite tomatsås och ost kan bli så fantastiskt gott. Eller hur? Och så fantastiskt populärt. Och så en sån legendarisk rätt. Det är ju enkelt. Och det är, då kommer jag tillbaka till det vi pratade om tidigare. Det får inte bli för konstigt och krångligt. Nej, men jag tror inte just att det är enkelheten som gör att folk... Jag menar, då finns det utrymme att knära till det, menar du? Ja, men första gången jag ställde upp den här gjorde jag en första enkeldeg. Mm. Och så tog vi ut för testpizzan och bara, den här är ju bra som helst. Mm. Vad fan, då vill man ju fortsätta. Mm. Men om det är typ så här, ja, först måste du träna i 28 år för att ens lyckas lite. Då orkar ju ingen. Det är tråkigt. Det blir inget folk lite då. Det är tråkigt. Då. Men du kollar på den här då. Magisk. Nu har vi den va? Magisk. Vi kollar under. Vi visar. Visa kameran. Show the cam. Ser det bra ut? Ja.
Lätt den rostad. Känns bra också, för det är roligt om botten håller ihop lite så att den inte bara viker sig som på en gammal farbror på en gång. ja, men precis på ska, lite... ska vi dressa först kanske? Ja, på lite basilika. Det är ju trevligt. Det känns italienskt. Absolut. Nu blir ju lite... Ska vi ha något mer kul? Ja, men vad hade du här koppa, va? Ja, svensk koppa. Det är svingott. Det är alltså lufttorkad karé. Ja, den här är så jävla god. Det här är riktigt gott. Det här kan man äta som det är bara. Och lite svartpeppar. Kommer regnet också. Ja, men det hör till. Mm. Så. Ja, ska jag slicea den här då? Ja. Tyst. Jag har katten här också. Han vill komma in. Måste jag ta, ja. Nu måste jag ta en bild på det här. Det har varit liksom lite för upphetsande för att inte... Det är Instagram-vänligt. Ja, jag skämtar inte. Ja, de ser jättefin ut. Jag fick en stor hand där. Okej, vilken börjar vi med att testa? Ska vi testa den där först eller? Ja. Margarita. Vi tar de som är minst brända. Den där såg ju lite lagom bränd. Minst brända? Den är inte bränd. Det ser bara så ut med färgen. Välgade. Men här har du ju problemet lite då. Att den här har ju gått, som ni ser, väldigt mycket här. Mm. Men den är ju inte klar. Nej, det är för varmt i luften. Mm. Så tipset är att stoppa in den, ha max värme på, stoppa in och då drar man ner brännarna. För att luften inte är lika varm, men stenen är supervarm. Exakt, så att man får en... Och det gör ju inte om den går en minut till. Nej. Det är bättre att den blir helt klar. Nu är deg här ute. Okej. Och är inte äcklig för det, men... Nej. Prova den här då. Ja, jobbigt jobb det här. Ja. Det är ett skitjobb, men någon ska göra det. Samma här. Den behöver faktiskt någon minut till. Den är ju fantastiskt fin, men otroligt vacker. Ja, hade jag fått den här hade jag varit skitnöjd. Ja. Men nu är vi inte här för att vara nöjda. Vi är här för att prata detaljer. Men lite kvalare i luften. Men... Nej, men de är jättegoda. Och det är salt, sältan i degen. Superviktig. Tycker jag är perfekt. Tomatsåsen är jättegod. Koppa och alltihopa där på. Nej, perfekt. Bra. Kan det här. Bröd, tomat, ost. Behöver inget mer. Vem behöver något mer? Hörru, kul att ha det här. Samma. Tack så mycket. Nu är det Brasiliens Grand Prix. Sådär, ja. Det blir spännande. Så att jag har följt både fredag, lördag och söndag. Ja. Sen är det bara en helg kvar. Oh, fy fan. Sen börjar vi åka ut för. Ja, just det. Sen kommer utförståkningen. Och sen är det snart mars. Ja, kör vi. Hörru, tack för att ni har kollat. Har ni några frågor, skriv en kommentar. Kolla länken i beskrivningen. Och, Ett klipp blev det. Ett klipp blev det.